ser ut som en PC spelare. Fan, jag tror man kastar det snabbt. Tåget. Jag behöver sniperskott. Jag hittar det. Jag hittar det. Varför har jag problem med att se dem? Och downade han på bilen. Jag ser inte dem. Och downade han på stegen. Kom en bil bakom oss. Enemy UAV overhead. Enemy vehicle. Rambo. Fy fan vad damage jag har. Jag kan säga, när jag sprayar in i huset, jag träffar ju fan dem.